I november 2010 påbörjade Skanska Maskin byggnationen av det som förmodligen är Sveriges största bodetablering någonsin. Etableringen kommer under en lång period och vara många människors arbetsplats. När projektet är inne i sitt mest intensiva skede tar bodarna hand om hela 1 800 personer. Därmed är det Skanskas näst största kontor i Sverige, bara huvudkontoret i Solna är större. Skanska är ledande inom säkerhet Riskbedömningar och arbetsberedningar är därför en självklar del när vi genomför en etablering. Som du ser på den här bilden så använder säkerhetsselar. Just för bodetableringar är personligt fallskydd en viktig del och någonting vi hyr ut. Vi hjälper även till med dimensionering och montering av tillfällig byggström, trafik och personavskiljande produkter och mycket annat som gör arbetsplatsen så säker och effektiv som möjligt. När det gäller miljö är våra bodar i världsklass och de förbrukar minst energi på marknaden. På de öppna ytorna används luftvärmepumpar som huvudsaklig uppvärmning. Bodarna har fått en homogen yttervägg så att luftströmmar inte kan dra in mellan väggar och kyla ner. Det är ytterligare ett sätt att minska energiförbrukningen. Öppna kontorslandskap är inte något man vanligtvis förknippar med bodetableringar. Vi har dessutom skapat den här ljusgården mellan två av längorna. Ljusgården är i två plan. Här finns det möjlighet att äta lunch, ha större möten eller bara ta en kopp kaffe. Den 4 maj 2011 invigdes bodetableringen av självaste arbetsmarknadsministern. Vi är självklart mycket stolta över resultatet. Vårt mått är att allt är möjligt och vi ser därför fram emot att leverera fler unika etableringar. Kanske till just ditt projekt.